Sång, passion, glädje och fantastiskt stöd. Det är vad jag är uppvuxen med här på Olympia. Så har det alltid varit. Nu vill jag själv få uppleva det i Allsvenskan som jag har drömt om. Den 31 mars behöver vi dig för att tillsammans uppfylla drömmar. Vi ses på Olympia.